Fuck. Den jävlen. Han ska fucking få. Din dumma jävel. Förra gången så slog du ner mig där borta. Det gjorde ont. Och det är dags för mig att göra samma sak. Och det gör ont. Jag ska fan slå ner dig. Jag ska äta dig. Och jag ska kasta din boll i dina bollar. Trippelboll. Kom med, då ska vi slåss. Ja. Åh fan jävlar! Ja jävlar idiot! Vad fan är du? Unge jävlar! Skrattar du va? Nej, jag skrattar åt han är skitful. Mamma. Jag märker det. Ja. Då stod dina popflaskor! Tänkt! Jag bryr mig inte. Jag hatar unga. Oh shit. Jävla idiot och stick. Vänta, var är ni någonstans? Just nu vi ska slå. Slå ja. Hej! Aj! Fan! Inte slå så hårt! Jävla kärring du är. Jagar du inte slåss eller? Oh shit! Jävla pulveriserat barnhelvete. Fucking gör det dig! Aj! Vad kul att se att ungdomar slåss för. Jag hatar alla ungdomar. Fuck you ungdomar. Säkerhet först. Vem är du? Dundersult.